Hej och välkomna till veckans video. Idag så är det storm i Göteborg. Det regnar jättemycket och det blåser ganska mycket också. Så det kan hända att ni hör lite i bakgrunden. Men jag tycker att det är ganska mysigt. För jag sitter här inne med kaffe och ska berätta om saker som jag hantverkar på just nu. Det är väldigt kul att ni tycker om de här videorna tycker jag. Såklart så kommer det vara en bokkanal. Först och främst, jag kommer till och med inkludera bokrelaterade saker i de här videorna framöver. Men det är kul att göra lite annorlunda också. Så att jag kommer ha ett hantverksinslag. Kanske typ en gång i månaden, en video. Det känns väldigt roligt tycker jag. Det är ju en väldigt stor del av mitt liv. Hantverk. Och böcker såklart. Men hantverk också. Det är något som genomsyrar liksom hela min vardag. Så det är väldigt kul att få dela det med er också. Roligt. Jag har jättevarmt vatten, kaffe. Jag har börjat kolla om Sherlock också, som ni kanske såg nu innan. Det är kanske sjätte eller sjunde gången jag kollar igenom den serien. Men den är så kort. Den är ju liksom bara 4 säsonger och de 4 säsongerna har bara typ 3 avsnitt i varje säsong. Så det är väldigt kort. Så det känns mer legitimt att kolla igenom dem. För att det tar inte lika lång tid att kolla igenom en vanlig serie. Yes. Och jag tänkte faktiskt filma snart en favoriter snart. Inom så här, och då gör jag inom hantverk, böcker, serier, filmer. Alltså sånt som är relaterat till den här kanalen. Sömnad och sådär. Eller hantverk är ju det såklart. Men ja, det som jag liksom gillar. Gillat senaste tiden, vilket jag tycker är också roligt att filma. Men nog om det. Nu tänkte jag gå igenom saker som jag har blivit klar med, saker som jag håller på med och lite så här kommande projekt. Och så kommer jag faktiskt, jag avslutade faktiskt en bok idag. Så jag måste välja en ny, vilket jag kommer göra nu i den här videon. Tänkte jag. Eller i alla fall presentera böcker, jag kanske inte kommer bestämma mig nu. Men jag kommer ju jag kommer ju vilja börja läsa boken idag. Så jag måste bestämma mig snart. Jag tänkte börja med projektet som jag faktiskt är klart med. Och den var jag liksom tvungen att ta av Robbie. Eller jag var liksom tvungen att säga åt honom att han skulle ta av sin tröja. För att han hade redan på sig den. Vilket känns väldigt fint att han tycker om den. Men det är i alla fall den här. Äntligen är jag klar. Den är ju fantastisk. Fantastiskt mjuk och det är verkligen en helt annan grej när man har tvättat lätt loopy än när man stickar med det. För att när man stickar med det så är det ganska grovt och det är ganska sticksigt. Men så fort man har tvättat det blir den väldigt mycket mjukare direkt. Och ja, inte lika sticksig. Och sen så tycker jag också att insidan blir mindre och mindre sticksig ju mer man har på sig den. Och ju mer man använder den så att den tovas liksom lite på insidan typ. Så den är inte alls lika sticksig. Men jag är jättenöjd med den här. Han passar så fint i de här färgerna. Det är en väldigt bra basfärg för honom. För att han har ganska mycket så här färgglada skjortor och sådär. Så det är ganska bra med en basfärg som är mörk. Och så lite färg såklart i oket. Ja, vi är båda väldigt nöjda. Det var alla projekt som jag har blivit klar med. Senast tiden. Jag har påbörjat väldigt mycket. Jag tror i alla fall att det är det som jag har blivit klar med. Om jag blir klar med något annat som jag har glömt bort nu så får jag väl. Jag tror jag blir klar med lite broderier eller sånt, men de är inte riktigt färdigställda här liksom. Men jag tänkte allvar visa min tröja som jag stickar på till mig själv just nu. Det är den här. Så ser den ut. Det är basmönstret är No Frills Sweater. Och ja, det är ju typ den kanske 5:e eller 6:e no frills jag stickar. För att det är så bra mönster. Men jag börjar nu med det. Det här är också en sån no frills. Men jag har faktiskt gjort. Tidigare har gjort storlek nummer 2. Eller nummer 3 tror jag. För att den ska bli lite, så här, lite baggy. Och så oversized liksom. Men nu har jag faktiskt börjat på den minsta storleken. Och gjort halsen väldigt mycket högre. Alltså högre upp liksom. Så att den ska bli ganska nära. För att jag har ganska mycket höga t-shirtar som jag inte vill ska synas under. Men då har jag gjort den ganska hög i halsen. Och sen så tänkte jag fortsätta tills att den blir lika stor som storlek nummer 2. I ärmarna liksom.
Så att den blir lite mer fett liksom. Men ändå lite oversized. Nu hör ni kanske blåsta. Det är så blåsigt. Men jag älskar i alla fall den här kombinationen av Donegal Tweed från Magasin Duett i en gul som är väldigt mycket mer gul än vad jag brukar använda mig av liksom. Jag vill ha lite mer senapsgul. Men då köpte jag en mohair som är mycket mer senapsfärgad liksom. Och de tillsammans blir typ den perfekta kombinationen och den perfekta färgen tycker jag. Så det blir väldigt fint. Jag köpte det här gula Donegal Tweed av Magasin Duett för jättemånga år sedan och stickade en boxy sweater. Men den passformen passade inte mig. Jag vet inte riktigt varför jag stickade den. Den var väldigt stor. Mycket tyg liksom blir det ju. Och på mig så blir det inte så bra, tycker jag. Eller jag trivs inte i den passformen liksom. Så då har jag repat den och garnet har legat i kanske ett år utan att det har använts. Men det här blir så fint tror jag. Alltså verkligen. Jag älskar den. Och jag använder också en vad heter det? Stickmarkör. Som är i form av The Golden Snitch. Och därför kallar jag den här tröjan The Golden Snitch. Det är arbetsnamnet för den här tröjan. Nästa projekt är ett broderi. Som kommer komma upp i min Etsy-shop. Som jag har startat upp igen. Den ligger här, länkad här nedan. Men det är Namaste Sharkfin. Om ni har yogat med Adrian på YouTube så kanske ni fattar vad referensen kommer ifrån. Det är i alla fall från hennes, när man ligger i extended child position och har händerna ovanför huvudet så det ser ut som att man har en sharkfin. Jag älskar den positionen för att den är så, ja, den är väldigt bra för min kropp liksom. Den passar mig väldigt bra och så älskar jag också uttrycket Namaste Sharkfin. Ja, så jag tänker brodera det här. Så både mönstret på broderiet, alltså korsstygnsmönstret, kommer komma på min Etsy-shop som ett mönster att köpa. Men så kommer man också kunna beställa broderiet om man vill det istället. Nej, det sista projektet faktiskt som jag håller på med. Det är de här. De är snart klara. Jag har bara liksom, det här är första vanten. Jag har ju såklart tummen kvar att göra på den här. Men på den här andra vanten så har jag bara toppen av vanten kvar och sen så tummen på båda. Och det här är ju då Just and Loyal av Diana någonting. Jag länkar mönstret här nedan såklart. Men det är hennes Ravenclaw, nej hennes Hufflepuff-vantar. Och de här håller jag på att sticka till Robin. För att han är en Hufflepuff och man kan inte vara tillsammans med en Harry Potter-nörd utan att ha sina egna vantar till sitt elevhem såklart. Jag har dem i Ravenclaw-varianten såklart och då får han sina i sitt hus som är Hufflepuff. Väldigt roliga att sticka. Går väldigt snabbt att sticka. Det enda som egentligen har hållit mig upp, alltså hållit tillbaka mig var att jag stickade dem för stor först. Alltså en hel stickstorlek upp från mönstret och då blev de för stora. Så jag var tvungen att repa en hel vante och sen börja om. Men nu sitter de verkligen perfekt, det är verkligen perfekt storlek. Vilket känns väldigt kul. Och då går det väldigt snabbt att sticka. Tänkte kolla på någon serie, ja typ Sherlock sen kanske, och sticka klart dem. Det hade varit kul att få klart dem idag faktiskt. Och lite projekt som jag vill sticka. Det är dels min tröja, mitt mönster som jag håller på att göra. Jag tänker att jag ska köpa garn till det här på Fårfest i Kil som jag ska till nästa helg. Vilket också ger mig lite tid att avsluta andra projekt. Och typ läsa på lite om hur man faktiskt skriver mönster i olika storlekar. Det är typ det som håller mig tillbaka just nu. Alltså jag måste ju såklart skriva olika storlekar på min tröja. Och hur jag ska göra det är lite daunting just nu. Men det kommer bli kul. Jag tänker att jag kommer lära mig massor av det. Men annars så vill jag också sticka
sån här Fox and Wolfie, Foxy and Wolfie hat. Det är såna små, jag länkar här nere. Men det är mössor som ser ut som en räv och en varg till barn liksom. Eller det går ju gärna till vuxen också. Men jag tänkte sticka det till mina två brorsöner. Det blir väldigt gulligt. Jag hoppas att jag hinner den här veckan till och med. För att jag ska dit på fredag. Så jag tänker att det hade varit mysigt att komma dit med två nya mössor. Jag tror att det är det enda jag vill göra just nu. Sen så vill jag ju sy... Förlåt. Sen så vill jag ju sy såklart också. Men just nu har jag ingenting som jag... Ja, jag vill sy en morgonrock. Det är typ det som jag har som mål. Jag vill också sy byxor som är... Eller ett par till manchesterbyxor i en annan färg. Kanske gul till och med. Eller typ mörk, mörkblå. Jag vet inte. Vi får se. Det är, ja, manchester gillar jag i alla fall. Alltså manchesterbyxor. Det är ju verkligen bekvämt. Jag vill göra en plan för min vårsömnad. Så att det liksom inte blir så här på impulsgrejer. Liksom, utan att jag ska ha en plan över vad jag faktiskt behöver. Och för att kunna göra det så måste jag rensa min garderob. Vilket är ett steg som... är jobbigt att ta. Jag har lite planer. Jag tänker att jag kanske ska göra en video där jag planerar mitt vårhantverk. Det kanske kan vara kul att se hur jag planerar mitt hantverk och min sömnad framförallt. Nu har vi kommit till att välja en bok. Eller till vad jag läser på just nu. Jag håller faktiskt på att lyssna på den sista delen i Truly Devious-serien. Och jag är snart halvvägs. De är så himla lätt läst, alltså lätt lyssnade. De är så himla så här, de är spännande och roliga att lyssna på, så att det går så himla fort att komma igenom dem. Så jag tänker att jag kanske kommer lyssna klart den typ idag eller imorgon redan. Vi får se. Men och en annan bok som jag och Robin håller på att läsa tillsammans, det är Till Vial, 8400 dagar kvar av Henrik Ståhl. Den är verkligen bra och ganska jobbig att läsa. Eller den är så himla nära i vad vi upplever just nu i världen typ. Ja. Den är jättebra. Jag kan verkligen rekommendera den hittills, även om vi bara läst en tredjedel. Och nu ska jag välja en ny bok. För jag läste ut en bok idag. The Sinister Mystery of the Mesmerizing Girl. Sista delen i serien. The Extraordinary Adventures of the Athena Club. Sad day. Jag hoppas verkligen att hon skriver mer böcker i den serien. För att det finns liksom möjligheter att hon skulle kunna skriva om typ varje karaktär. För att det är så stora historier som de har upplevt liksom. Eller att det skulle kunna bli... Ja, jag vet inte. Det finns möjligheter tycker jag i den serien att skriva mer. Men det är så glad att det är. Men i alla fall så ska jag välja en ny bok nu. Och då vill jag läsa en lite tunnare bok. För att jag har läst en ganska tjock bok nu. Och då har jag tre alternativ, vilket jag måste läsa alla tre, men jag vet inte vilken jag ska börja med. Den första är Lucy av Jamaica Kincaid, och det här är vår bokseriebok den här månaden. Och den har jag också velat läsa jättelänge. Handlar om en tonårsflicka som heter Lucy, som kommer från en liten karibisk ö till USA för att arbeta som barnflicka i en välbeställd familj. Hennes värdfamilj tycks ha allt som går att önska sig. Det är vackra, rika och lyckliga. Men Lucy, som är frisinnad och avväpnande person, får alla hon möter att öppna sig. Se snart sprickorna i den fina fasaden. Själv bär hon på en historia som ingen känner till. Om ett uppbrott från morden och en önskan att frigöra sig från sitt förflutna. Ja, den är ju också bara 150 sidor lång. Så den kommer också gå väldigt snabbt att läsa. På svenska också. Så har vi en annan bok som också är, den här är 160 sidor lång. Det är Alice Smiths bok Girl Meets Boy. Och den här har jag pratat om förut, det är en retelling om Ovids myth. En av Ovids myter i hans metamorfosis. Ja, jag är väldigt taggad på den här. Den också, ser också väldigt lättläst ut för att den är ganska lite text på varje sida. Men den är på engelska så det kommer också ta... Det kommer jag ta i beräkning. Sen den sista boken lånade jag som läsex på jobbet faktiskt. Och det är Pärlfiskaren av Karin Erlandsson. Legenden om ögonstenen heter den här. Och det här är första boken i en serie för 9-12-åringar. Jag tänker jag läser på baksidan bara. Miranda förlorade en arm som barn. En roshaj tog den en dag när hon dök. Trots det är hon nu den bästa pärlfiskaren.
Hon vet att ögonstenen, den mytomspunna och mest värdefulla pärlan, kan bli hennes. Med sig på äventyret har hon en syscha, ett barn som babblar oavbrutet och som inte ens simmar särskilt bra. Syscha har dock en sällsynt förmåga som kan ge Miranda ett rejält övertag på alla andra i sökandet efter ögonstenen. Men någon följer varje steg du tar. Någon som kan förstöra allt. Ja, det låter väldigt intressant. Och det finns 3 böcker i serien redan ute. Så jag tänker att det kan vara kul att läsa. Vi får se. Det är någon av de här 3. Just nu så lutar det mest åt Girl Meets Boy av Ali Smith. För den här behöver jag inte läsa förrän i mitten av mars. Och jag liksom vill att läsa den här längst. Den har liksom längst legat på min TBR. Så jag tänker att jag kommer nog kanske börja med den. Det var allt jag hade idag. Tack för att du kollade på den här videon. Och jag hoppas att vi ses igen i nästa.